Vi ska fortsätta nu med alldeles strax triggers. Men först så ska vi säga en sak om en fördel med lagrade procedurer. I och med att den lagrade proceduren körs i databas, av databashanteringen direkt i databasen. Här har vi databasen. Här har vi den lagrade proceduren. Och här har vi en massa data. Då har ju databashanteraren här, DBMS, som kör den proceduren, har ju direkt tillgång här till datat här. Man kan liksom jobba med det direkt. Till skillnad från om vi har det här i våran server, våran servermaskin då, till skillnad från databasserver som är ett program istället. Vi har vårt nätverk, vi har ett program här borta med inbyggd SQL som användaren jobbar med. Och den här SQL:en, när den ska hämta något så får den skicka en fråga till servern. Och så skickas data tillbaka här. Man får jobba med datat här, kanske skicka en ny fråga dit och tillbaka här. Och det gör ju att det kan bli ganska ineffektivt att jobba på det här viset med SQL i ett program. Till skillnad med mot när allt sammans sker här borta, inne i databasen. Så på det viset kan lagrade procedurer vara mycket mer effektiva, alltså snabbare än SQL i ett program på det här viset. Så det är en fördel med lagrade procedurer. Nu ska vi behöva triggers. Trodde jag att jag skulle. Där. Vilket spel är det där? Star Trek. Star Trek, ja. Det är fan skojat. Gamla Starcraft 1. Tror jag till och med. Det är lite dålig upplösning på grafiken ser man här när man tittar på det nu. Men det var snyggt då när det var nytt. Vad är det här? Jo, det är ett spel med... här är det människor som har landat med sitt rymdskepp här, den här lilla grönmarkerade här. Och de har lite stridsvagnar och det här är medics, de här vita tror jag. Och här har vi någon sorts aliens som de strider mot. För det är vad spelet går ut på. I det här spelet nu så kan man bygga egna banor. Som man sen kan spela på. Och det här är det de kallar för campaign editor. Här så kan man ju då bygga en värld som man kan springa runt i. Och så kan man ställa ut lite saker som man har från början direkt när spelet börjar. Men det som är intressant här nu som jag tänkte visa, det är det här. Här. Lite konstigt utdragen då. Så har vi trigger-editorn som man använder. När man bygger de här banorna. Och vadå trigger-editorn? Ja, en trigger är någonting med villkor. Och något som den ska utföra när de villkoren är uppfyllda. Det här är då den triggern som... vi ska se vad den säger för någonting. Conditions... vi har ett antal olika triggers här. Vi har den första, om man tittar på den här biten här då. Så säger den condition always actions, modify resources for current player set to 50 år. Ja, man har resurser som man sedan använder för att bygga de här rymdskeppen och grejerna. Så att man har en condition som säger alltid, det vill säga det här kommer att köras direkt när spelet startar. Och så sätter vi aktuell spelares resurser, år och det är mineraler. Till 50 så att man har lite mineraler redan när man börjar. Men vi kan titta på den sista här, den svartmarkerade. Condition. Player 1 brings at least one Terran Science Vessel to Area 51. Ja, när spelare nummer 1 lyckas flyga med sitt vetenskapsskepp
vetenskapsrymdskepp till en ARIA som heter ARIA 51 här. Så ska man utföra någonting. Actions. Create one Terran battlecruiser at Area 51. Det vill säga då, när man har lyckats flyga dit sitt vetenskapsrymdskepp, så får man en battlecruiser som är ett stridsrymdskepp istället. Det vill säga, vi har en condition och en action. Och till skillnad från vanlig procedurell programmering som vi är mer vana vid, att man har ett program som går igenom steg för steg och gör saker i ordning, så här har vi triggers som löser ut och körs på villkor. Det skiljer sig ju från if-satser, att om man är ett if-sats eller en villkorsats i ett vanligt programmeringsspråk, då kommer man dit. Programkörningen kommer dit och då kan man göra if, om det här är sant så ska vi göra det här. Det här kommer då att göras automatiskt utan att man behöver köra någon programkod för att testa det här. Man kan se det som att den här triggern är en if-sats som ligger och kollar hela tiden om det här är sant. Och då blir det lite lättare att programmera de här banorna i Starcraft. Att man slipper ha ett program som man skriver som håller på och kollar saker och får komma ihåg och kolla olika saker. Utan man anger ett antal triggers och så kör de när villkoret är uppfyllt. Så man har condition och action. Och det här är ju då ungefär som de triggers som vi har i databasen. En skillnad som vi kommer att se är att i databaser så måste man ange händelser också, att vi kan inte bara ha ett villkor, utan det är när det sker en viss typ av händelse, till exempel att vi ändrar en rad i en tabell, då ska vi kolla det. Men det var introduktion till triggers, så låt mig då börja skriva databas-triggers istället på tavlan. Exemplet nu som vi ska använda, det är det här med ett materialiserad vy. Ni kommer ihåg McDonalds försäljning som vi kan inte räkna ut det varje gång vi ska visa det för att det blir för långsamt. Så vi skapar en vy. Men en vy är ju bara en lagrad fråga, så ska man köra en vy så måste man ändå köra frågan. Men om vi sparar det i en tabell så kan vi ha direkt tillgång till det färdiga värdet. Det är bara att vi måste hålla det uppdaterat. Och om vi tar samma employee-tabell som vi hade i exemplet förut. Employee. Med diverse kolumner och salary. 1000 kronor, 2000 och så vidare. Och så var det många rader, så att om vi ska summera lönesumman nu för alla de här anställda, så tar det lång tid. Select sum of salary from employee. Det kommer att ta lång tid. Det hjälper inte att vi skapar index, för att index använder vi för att hitta rader. Här måste vi summera alla, vi måste läsa igenom hela tabellen för att räkna ut den här lönesumman. Men då gör vi istället som så att vi skapar en liten ny tabell. Jag kallar den cell Jag kallar tabellen SAR-sum. Salary sum. Och vad ska den innehålla? Ja, det är ju bara lönesumman, så att SAR-sum integer. Den tabellen ska ju se ut på det här viset då, så att den har en kolumn som heter SAR-sum. Den har en enda rad, så att det är ett enda värde som man lagrar. Sen finns det lite trick som man kan använda så att man inte av misstag lägger in flera olika värden här. Men det tar vi inte upp här. Jag kan ju ge den ett startvärde. Jag skriver insert into SAR-sum. Och så gör jag den här
SQL-frågan som jag hade här uppe. Sum of salary from employee. Ja, då får jag ju det där startvärdet. Men problemet är ju då, som jag har talat om, att varje gång jag lägger till en ny anställd eller tar bort en anställd eller ändrar på en anställds lön, så måste jag komma ihåg att uppdatera SAL-sum-tabellen också, så att den håller sig aktuell. Men där kan vi precis använda triggers. Och det finns tre olika sorters triggers nu. För insert, delete och update. Och ska det här funka nu så måste vi göra en trigger för var och en. Det enklaste nu kanske man lägger in en ny anställd. Här kommer vår nya anställd som har 100 kronor i lön som läggs in med insert. Ja, då ska förstås den här lönen läggas till salsumman där borta. Och då gör jag en trigger. Och som förut, om vi kör i batch SQL så börjar jag med allkontrollen här. Och så skriver vi create trigger. Och den ska ha ett namn. Ny, eller vi skriver på engelska här så att det blir konstigt. New employee kanske. Och så skriver jag after insert. Det vill säga att varje gång som vi har lagt in en ny anställd här i anställdtabellen så kommer den här triggern att lösa ut och köras. Och varför måste man vara så noga? Jo, det är ju förstås att underlätta för databasen. Jag måste tala om att det här är något som vi kommer att köra och kolla nu bara när vi har lagt in en anställd. För att har man ett antal stora tabeller i databasen och ett antal triggers så vill man inte att de ska utlösas och köras och testas varje gång man har gjort någon ändring, att alla triggers måste kollas. När vi hade StarCraft triggers, då kan ju systemet på något vis hålla koll på att de här ariorna, när man skulle köra sitt forskningsrymdskepp till en viss area. Systemet har inte så där jättemycket data. Det är liksom kanske ett par hundra olika figurer som rör sig i spelet och skepp och sånt. Och 10 olika arior och något sånt. Så det går att kolla det allt eftersom. Men databasen kan vara väldigt stora så det skulle vara jobbigt att behöva kolla allting hela tiden. Så därför talar jag om att det är bara när vi har lagt in någonting i en viss tabell. Så därför säger man after insert on employee. Den här regeln behöver då bara köra när man har lagt in någonting i en tabell. Vi behöver ha något sätt att komma åt den här nya raden. För att om jag har hela employee-tabellen, ja, hur vet jag vilken som är den nya instoppade anställda? Så då skriver jag så här, referencing. New table as, låt oss kalla den lilla igen. Det vill säga den nyinstoppade, eller om jag lägger in flera rader samtidigt, så har jag en liten tabell som heter N med lönerna då för de här som jag har stoppat in. Och om det bara är en ny anställd som har dykt upp, ja, då blir det ju en enda rad i den tabellen. For each, nu skriver jag for each statement. Man kan också skriva for each row. Vad är skillnaden där? Jo, det är att om man skriver for each row så kommer triggern att köras en gång för varje ny rad som jag la in. Så att om jag gör ett insert-kommando och lägger in flera på en gång så skulle det köras fler gånger. Men om jag skriver for each statement då körs triggern bara en gång.
Och tidigare versioner av Miro hade inte Free Flow alls, nu har den det. Men i mitt exempel här så kör jag Free Statement. Sen ska vi ha Begin. Och inte bara Begin, utan man kan skriva Begin Atomic för att visa att det här liksom ska köras atomärt. Ni kommer ihåg transaktioner, att man kör alltihopa. Eller. Och vi ska ha ett end på slutet. Och en alfabulle på slutet också. Men emellan där nu så är koden som ska köras. När man har lagt in en ny anställd. Jag skriver nu declare new cell, det vill säga jag gör en variabel som heter new cell array, kan vi kalla den, som är ett heltal för att lönen är heltal. Det går att göra det här lite mer kompakt, men jag delar upp det i flera steg för att vara lite tydligare. Och det jag vill ha är ju den här nya lönen här för den anställda som är instoppad. Så jag skriver select salary, och ni kommer ihåg att man kunde skriva into en variabel, new salary, från tabellen n. Så att jag tar under förutsättning nu att det var en enda ny anställd som stoppades in, så får jag den här lönen, 100 kronor, och lägger i min variabel som heter new salary. Så. Och det jag behöver göra nu som avslutning, det är ju att lägga till den till lönesumman i min salsumtabell, så att den garanterat är uppdaterad. Update salsum, det är ju ett vanligt update-kommando för att ändra en tabell, en rad i en tabell. Set, och kolumnen heter salsum också, lika med salsum plus new salary. På det här viset. Så. Då körs den där triggern och ändrar så att det står nu den nya lönesumman. Ja, vad skulle man göra om jag råkar köra till en sortkommando nu som ger flera nya anställda på en gång? Ja, eftersom det står for each statement så kommer den här bara köras en gång. Den här nya new table as n kommer innehålla flera nya anställda. Då kommer det här inte att funka, för att det här är ju ett enda heltal. Det är som en vanlig heltalsvariabel i C eller Python. Och när jag då gör select salary into new salary from n, då kommer jag försöka ta flera olika löner och stoppa in i samma lönevariabel där det bara får plats ett värde. Nu kan vi fixa det ganska enkelt här. Att istället för att bara göra select salary, så kan jag göra select sum av salary. Så är det här. Då summerar jag ihop dem först till ett värde. Då kommer ju det här funka även för flera nya anställda. Så att då slapp man det problemet. Okej. Okay. Jättebra. Funkar nu när vi lägger in anställda. Men vi måste göra en trigger för delete också. Och vi måste göra en trigger för update om man tar bort anställda. Eller om man ändrar en anställningslön. Och jag kan ju visa delete-triggern också. Eller den kommer ju att se nästan likadan ut. Det är bara att det kommer att stå after delete och det kommer att stå old table, för att det här var ju saker som man tog bort. Så bry er inte om kanske att ändra i era anteckningar nu. Låt mig bara göra de ändringar som behövs här nu för att göra en delete-trigger. Istället för after insert
så skriver jag after delete. Istället för new table så skriver jag old table. Det är då de rader som man tar bort. Om man till exempel tar bort den här anställningen så kommer den att dyka upp i en old table. På det här viset. Som vi kan kalla O istället för det låter dumt att kalla den old. Jag kallar den för O istället. Och vad behöver jag göra då för någonting? Jo, jag hämtar lönesumman från alla de borttagna. Samma sak här, att eftersom jag gör for each statement så kan jag då få flera stycken som tas bort på en gång. Select sum of salary into new salary från O. Och det allra sista ändringen som jag behöver göra, vad är det för någonting? Update istället för plus kanske minus. Ja, istället för plus här så ska det stå minus, jag ska ta bort det. Och sen borde jag kanske inte kalla den new salary, jag borde kanske kalla den old salary då, så att det inte blir förvirrande. Men ja, ni ser att delete triggern ser ju ungefär likadan ut som insert triggern. Jag tänkte fråga en sak. De tabellerna som vi skapar där i triggers, till exempel new table, old table, ska de sparas i databasen eller försvinner de efter att de försvinner. Det är liksom ingen riktig tabell, utan det är bara för att för när vi kör triggern så ser det ut som att vi har en new table och en old table. Men det är ju bara ett sätt för databashanterarna att hålla reda på vilka rader som är nya eller som tas bort. Ska göra en update trigger. Ska jag bry mig om och visa den på tavlan här. Ja. Om man har en update trigger då kommer jag både new table och old table. Så att vi har den gamla versionen av raderna i old table och den nya versionen av raderna i new table. Jag bryr mig inte om att visa den, men jag kan ju faktiskt visa den på datorn här. Jag har ju den inkopplad så att de finns på webben också ifall man vill titta på det. Teckningar och sen om jag gör den här lite större. Här har vi precis insert-triggern och delete-triggern som jag precis visade. Låt mig visa update-triggern här. Om jag kan göra den tillräckligt stor så att det syns. Ja, här har vi update-triggern där vi har old table as O och new table as N. Och sen så kan man då hämta den gamla lönen, lägga i old salary, lägga till den, hämta den nya lönen i new salary. Och ni ser att då får jag sätta salsum i salsum-tabellen till salsum minus den gamla lönen plus den nya lönen. Okej? Och för att lugna er då, det kommer inte några tenta frågor om skriven trigger som gör det här. Utan ni ska bara förstå principerna. För sen på riktigt när man gör det här så måste man ändå titta i bruksanvisningar och på Google hur man gör saker. Låt mig sen visa också ett annat lite krångligare exempel. Om jag bläddrar ner här.
Vi nämnde ju det här tidigare när vi pratade om integritetsvillkor. Att det fanns dynamiska integritetsvillkor. Till exempel att löner kan bara höjas, de får inte sänkas. Och hur gör man det då? Det finns, så vitt jag vet, ingen databashanterare där man kan ange det bara med några få nyckelord, ungefär som foreign key. Utan det man får göra är en trigger. Att när jag försöker ändra employee-tabellen, after update, ja, då ska jag kolla om det här var en ändring som sänkte en lön. Och i så fall så ska jag inte tillåta att man gör det. Och om vi tittar på den här koden då, så vi ser att ja, vi gör en create trigger, den heter APA här. Det här hade kanske varit bättre att ha ett mer beskrivande namn, men nu heter den så. After update on employee, vi har new table, vi har old table. Och jag har lite variabler, declare old sal, new sal och employee number. Jag hämtar värdena på dem. Old salary från old table, new salary från new table och employee från new table och sånt. Och sen gör jag bara så här, kolla att old salary är större än new salary. Det vill säga om det var en lönesänkning. Ja, i så fall så har jag en if-sats här. Det har vi ju pratat om att man kan ha. Och om den gamla lönen var större än den nya lönen. Ja, i så fall gör jag en update på employee-tabell och sätter den här anställdes lön till den gamla lönen plus ett. Det vill säga, effekten blir att om man går in i databasen och gör en update och försöker sänka lönen för anställd. Jag sänker den från 1000 till 800. Och så tittar jag i databasen om det gick bra. Nej. Istället för 800 kommer det stå 1001. Och så försöker jag sänka den till 800 igen och så står det 1002. Det vill säga, det här kan vara en lite förvirrande trigger, men det får man se upp med när man gör triggers i databasen, att här kommer ju databasen plötsligt att göra saker på eget bevåg. Alltså köra triggern och göra ändringar i databasen. Och det kan vara lite förvirrande. Så överanvänd lite triggers. Om vi ska titta på komplicerade exempel så kan jag visa ännu mer komplicerade exempel. Om jag bläddrar ner lite till här. Till denna trigger. Det här är ett onödigt krångligt sätt att upprätthålla våran salsumtabell. Om vi bara bläddrar lite ner så att vi ser hela exemplet. Nej, det går inte att se hela exemplet. Det här är ett onödigt krångligt sätt, men jag ska bara visa lite programmeringsgrejer som går att göra i triggers. Ett onödigt krångligt sätt att göra den här update-triggern som vi såg förut. Som om jag ändrar lönen på en anställd här, så ska jag då ändra salsumtabellen, min materialiserade vy, så att den hålls korrekt uppdaterad. Jag skapar cursors här. Ni ser, declare OC som en cursor for select salary. Det där är ungefär samma sak som vi gjorde i Python förut. Jag skapar, eller rättare sagt, jag kör en fråga, select salary från O, den gamla tabellen. Och i och med att det är for each statement så kan det vara att det är flera anställda som har ändrat lönen för. Och nu då, istället för att bara skriva select summa och salary från den här gamla tabellen, så ska jag loopa igenom dem och göra det här i en loop. Jag gör en cursor för det. Jag gör också en cursor för new table, select salary from n, det vill säga de nya lönerna. Och sen har vi den summan av de gamla lönerna, summan av de nya lönerna. Och sen har vi en variabel som heter number rows som håller reda på hur många rader vi har fått. Och nu blir det superkomplicerad kod här. Som ni inte behöver kunna då, men ni ska bara se. Skulle jag säga hur krångligt det här programmeringsspråket in i triggern är jämfört med hur Python då. Ni ser OpenOC.
öppna cursor. Ungefär som när man öppnar en fil när man programmerar för att sen kunna läsa den. Så öppnar vi cursor. Det vill säga vi kör frågan mot databashanteraren. Får ett svar som vi kan börja hämta rader från. Sen står det L1 colon loop. Ja, vi ska ha en loop och så heter den L1. While loopen i Python var lite lättare. Här står det loop, fetch, OC, inte OLSAL. Ja, det är ungefär som den där fetch one som vi såg i Python. Den ska hämta ett värde, eller en rad rättare sagt, från cursorn. Sen har vi get diagnostics, vi måste göra det här för att hämta hur många rader som vi lyckades hämta med den här fetchen. Är det slut på raden, är resultatet den, eller ska vi köra vidare? Och om number rows är lika med 0, till slut på raden, så gör vi leave L1, hoppa ur loopen som jag kallat L1, så att vi kommer till en loop. I annat fall så lägger vi till den här gamla OLSAL, eller rättare sagt dra bort den, det var den gamla då, från SALSUM, lönesumman här. Och så kör vi det där för alla de gamla lönerna, och sen har vi motsvarande loop här nere för alla de nya lönerna. Så vi kan göra cursors och loopa igenom resultat även inne i triggern här, eller i lagrade procedur. Men jobbigt sätt att skriva loopar, tycker jag i alla fall. Okej. Och bara för att visa hur onödigt det här var, så kunde man ju då, som sagt, som jag visade förut då, bara summera med SQL-frågan. Och ett vanligt misstag är ju att man försöker göra saker i programmeringsspråk. Till exempel med loopar på det här viset. Och en variabel som man summerar eller så. När det går att göra samma sak väldigt enkelt med en enda SQL-fråga. För att summera, det är precis sånt som SQL är bra på. Att summera en kolumn till exempel. Ja, select, sum och salary. Istället för den där loopen där som vi har. Det är oftast enklare och väldigt mycket snabbare också kan det vara. För att databashanterare är ju gjorda för att köra selectfrågor på ett effektivt sätt. Däremot är de kanske inte gjorda för att köra sådana här konstiga loopar på ett effektivt sätt. Det kan bero på. Vad sa du? Det kan bero på. Den gör ju det kan bero på, det kan bero den på. Den gör ju ungefär det internt. Ja, men internt så kan den optimera först. Så den kan göra det på ett väldigt smartare sätt. Här har jag talat om för den att bry dig inte om nu det smarta sättet, utan gör på det här sättet som jag har talat om. Ja. Jag tänkte, om jag nu stänger av den här och kör igång Windows istället, så hinner vi titta lite grann bara på skriptspråk i SQL Server. Som ett alternativ här nu. Restart. Vi tittade ju på deadlock i SQL Server. Vi hade två stycken fönster som vi öppnade. Som jobbade mot samma databas. Vi startade två transaktioner. Och så fick vi deadlock. För att ja, vi låste rader i tabellen. Där vill man ju kanske inte bara att allt samman ska avslutas med ett felmeddelande. För hur kul är det för användaren som sitter och ska boka en biobiljett och så står det deadlock. Och så fick man ingen biobiljett. Utan man vill göra någonting. Ska vi se, jag hade tänkt att det skulle dyka upp en. Duplicates. Där dök det Windows. Låt oss starta
våran SQL-server här. Eller servern ligger ju egentligen och kör här, utan det vi ska starta är klientprogrammet som kopplar upp sig mot den. Den råkar heta Management Studio. Och så ska jag visa bara något litet exempel här på hur man kan göra det här. Jag connectar till mina olika databaser som jag har använt här. Jag tror att anställda... Vi hade tabellen anställd här, så jag gör select up 1000. Ja, Anna Alm och Bob Ek, jag tror vi känner igen dem här. Som förut så ska vi dra loss den här. Och vi ska göra new query och så ska vi dra loss den. Så att vi har två stycken fönster där man kan köra transaktioner, en i varje. Du kan, om du markerar dem, så kan jag tycka att det här är åt vänster. Sådana här Windows-finesser? Ja, Windows-knappen till vänster och Windows-knappen till höger. Ena kommer att öppna oss åt. Så lägger de sig på. Okej, det ska jag prova någon gång. Men nu har jag lyckats göra det här, så att nu gör jag inget. Select stjärna från anställd kan man göra i det fönstret. Och samma sak i det andra, så att vi ser att ja, det är samma databas. Och sen gjorde vi så här. Set transaction isolation level serializable. Och begin transaction. Man kan förkorta det. Man kan skriva begin tran istället för begin transaction. Så, nu har jag en transaktion i varje fönster. Och ni kommer ihåg att jag har select stjärna från anställd här. Kan jag göra. Och jag kan göra samma sak i det här fönstret. Och nu så får ju jag inte då lägga in en ny rad här. För att gör jag det så skulle det vara en spökpost i det andra fönstret. Så Bob Berg med 3 kronor i lön. Försöker jag lägga in Bob Berg här. Så kommer den här transaktionen att stå still och vänta på att den andra ska göra antingen rollback eller commit. Och då kanske ni kommer ihåg att försöker jag nu lägga in en i det här andra fönstret också. Vi tar inte Bob Berg, utan vi tar Alf Alve, kan han veta. Det här får jag inte göra, för att då blir det deadlock. Då kommer de att stå och vänta på varandra. Men för att visa ett exempel på lite mer avancerad programmering som man kan göra, så en del av er har kanske gjort try och catch i något programmeringsspråk. Så jag gör begin try, end try, begin catch och end catch. Och här då, vad som kommer att hända, det är ju att i try-blocket, det här är precis som try och catch i många vanliga programmeringsspråk, det gör det som står i try-blocket. Men om det uppstår ett fel, ja, då får man inte bara ett felmeddelande och alltihopa kraschar, utan då hoppar man till det där catch-blocket, man så att säga fångar felet. Print fel. Och sen kan man ju då göra vad det nu är för felhantering man behöver göra. Så försöker jag köra det här nu. Som ni kommer ihåg, förra gången så fick vi deadlock och ett felmeddelande. Om jag kör det här nu så står den still. Och nu hade jag tänkt att det skulle lyckas där. Varför lyckades inte det här? Uncommit. Det lyckades. Det var bara att den gjorde mer saker sen. Ni ser att istället för att jag fick felmeddelande direkt där som sa deadlock och deadlock victim, så får jag en utskrift om fel. Det är den här utskriften.
Sen så körde den vidare för att här nu så kan man göra mer saker. Och vad den säger här att ja, nu så är det en uncommittable transaction. Så det jag glömde var att göra att jag behöver ha med en rollback där. Att backa tillbaka transaktionen. Så att jag fick ett felmeddelande sen efteråt. Men det var ett annat felmeddelande än det här om att deadlock hade uppstått. Jag glömde att skriva mer rollback här. Men det jag ville visa nu det var alltså att man kan fånga fel och hantera dem. Och vad ska man nu göra om jag verkligen vill lägga in all fall här? Ja, då får jag göra en loop som försöker och försöker, i alla fall tills jag har försökt tillräckligt många gånger, försöker lägga in all fall. Och varje gång som det misslyckas, istället för att alltihopa avbryts, så hoppar jag till catchgrenen och gör rollback på den transaktionen. Och sen får jag då göra start transaction för att göra en ny transaktion. Så att låt mig... bara kort här. Visa while 1, begin. Och en här. Ja, jag gör som ni kanske ser här en stor while opinion, inte provkör här. While sant ska det stå här. Vi kan skriva 1 är lika med 1 så vet vi att det är lätt. Jag gör start transaction och försök, förutom att det heter begin i SQL-server. Det vill säga, jag får gång på gång starta en ny transaktion, försöka lägga in all falv och om det misslyckas så gör jag det på nytt. Så ni ser att här har vi lite möjligheter att göra loopar, try catch block och andra vanliga programmeringssaker. Men ni behöver inte kunna det här heller på tentan. Bara känna till principen. Okej, slut för idag.